Nu ska vi titta på hur man kan skapa en växelspänning och vi ska också beskriva den spänningen rent matematiskt. Då börjar vi med en metallslinga på det här sättet med arean A här inuti. Sen placerar jag den här metallslingan i ett magnetfält och vrider jag på den åt det där hållet. Då ser vi att magnetfältet går rakt igenom slingan. Och då får vi också ett magnetiskt flöde genom slingan. Det här flödet nu, det kan jag förändra genom att vrida på slingan och då får vi färre och färre fältlinjer som går rakt igenom. Det vill säga jag förändrar arean där. Jag kan också vrida på den åt det här hållet och få samma effekt. Den här vridningen vi ska titta på nu, det är den som ser ut så här. Och nu tänker jag mig att jag roterar metallslingan med konstant fart på det här sättet. Och när jag gör det så kommer flödet hela tiden förändras och då induceras också en spänning i den här slingan. Och flödet nu, det kan vi beskriva med hjälp av det här sättet, alltså flödet genom metallslingan. Och då tänkte jag mig att jag börjar med att placera metallslingan på det här sättet, det vill säga längs den här riktningen. Vinkeln alfa, det är den som jag hittar när jag sedan vrider på den här. Det vill säga, då har jag vridit den här metallslingan så att den nu står i en riktning alfa jämfört med utgångsläget där. Och flödet då genom den här metallslingan kan jag beskriva genom att ta flödestätheten multiplicerat med arean gånger kosinus för den här vinkeln alfa. Nu ska vi beskriva rent matematiskt hur växelspänningen i den här slingan uppstår. Men då måste vi först börja med att titta på begreppet vinkelhastighet. Och då utgår vi från och jämför hastighet, v, som vi sedan tidigare vet att det bestämmer vi genom att ta sträckan dividerat med tiden. I det här fallet så ska vi istället utgå ifrån det läget som slingan har där. Och så säger vi att nu börjar vi ta tiden. Så i det här läget så är tiden lika med noll. Om den här nu rör sig med en konstant hastighet, alltså roterar med en konstant hastighet, då har den här slingan efter en viss tid, t, rört sig vinkeln alfa. Alltså den har vridit sig vinkeln alfa. På motsvarande sätt som för vanlig hastighet kan jag då definiera vinkelhastighet. Och det har vi beteckningen omega på. Där vinkelhastigheten då inte är sträckan delat med tiden utan istället vinkeln alfa dividerat med tiden det tar för den att vrida sig vinkeln alfa. Och då får vi det som kallas för vinkelhastighet. Vinkelhastigheten då, den anger man med enheten inte grader per sekund utan radianer per sekund. Men utifrån det här kan vi också se att vinkeln alfa där, om den här slingan roterar med en konstant hastighet, så kan jag ange vinkeln alfa från utgångsläget genom att säga att vinkeln alfa, den beror på vinkelhastigheten och också hur lång tid det tar från utgångsläget. Vi ska stanna upp också och titta på begreppet rotationsfrekvens. Frekvensen, den har vi tidigare angett med bokstaven F. Och här kan vi tänka oss till exempel att den här roterar med en frekvens på 50 Hz. Det innebär att den hinner svänga eller rotera 50 varv. 50 varv per sekund. Då har den rotationsfrekvensen 50 Hz när den svänger runt. Tidigare har vi sett när det gäller, det här vet vi sedan tidigare, att ett varv det är lika med 360 grader. Men om vi anger det i radianer så blir det istället 2 pi. Och om vi tänker oss nu att varvtiden, alltså tiden det tar för ett varv, för slingan att rotera ett varv, den har vi tidigare angett med bokstaven stora T, så innebär det att varvtiden då och frekvensen hör ihop med att varvtiden är lika med 1 genom frekvensen. Och det ser vi i det här fallet, om frekvensen är 50 Hz så får vi 1 delat på 50
varv per sekund. Det vill säga vi får enheten på varvtiden som 1 genom 50. Och varv per sekund vänder vi på så vi får sekund per varv. Som då blir varvtiden. Men det här gör också att vi kan ange nu vinkelhastigheten omega. Som vi tidigare såg var alfa. Vinkeln alfa dividerat med tiden. Där om vi tar då att ett varv är 2 pi. Och det tar tiden stora t för den här slingan att rotera ett varv. Så får vi vinkelhastigheten genom att ta 2 pi genom t. Och vet vi frekvensen? Ja, 2 pi genom t, det kan vi skriva som 2 pi genom, gånger 1 genom t. Som i sin tur då är 2 gånger pi. Och 1 genom t är samma sak som frekvens om vi byter plats på de där två. Så då får vi några olika sätt att beskriva vinkelhastigheten omega. Det här ska vi ta med oss senare. Men vi ska gå tillbaka till det här sättet att beskriva vinkeln alfa genom att ta vinkelhastigheten multiplicerat med tiden. Då kan vi nämligen se att flödet genom den här slingan när vi roterar den kan vi beskriva genom att ta flödestätheten multiplicerat med slingans area gånger cosinus, och istället för alfa kan vi byta ut det mot omega gånger t. Man brukar inte sätta det här omega t inom parentes, men bara för att visa att det här är lika med alfa så gör jag det. Det här gör nu att flödet phi blir beroende av tiden, och sambandet ser ut som att flödet är lika med flödestäthet gånger area gånger cosinus, och så tar jag bort parentesen där, omega t. Och då ser vi hur vi rent matematiskt kan beskriva flödet genom den här ringen när vi roterar den på det här sättet. Men det här säger nu då att induktionslagen säger att när flödet förändras i den här slingan, då induceras också en spänning. Och spänningen, den är derivatan eller tidsderivatan av flödet. Eller ändringen av flödet. Och det innebär att vill vi veta spänningen genom den här slingan, eller spänningen i den här slingan när den roterar, så kan vi få den genom att derivera flödet, det vill säga derivatan av flödet. Och då är det bara att vi deriverar det här sambandet, det vill säga b gånger a. Och derivatan av cosinus, det är minus sinus omega t. Men så har vi en inre derivata där som är omega, det vill säga vinkelhastigheten. Så vi multiplicerar med omega. Och förenklar vi det här så får vi fram att den inducerade spänningen i slingan när den roterar är lika med, då sätter vi minustecknet längst fram. Då får vi minus b gånger a gånger sinus. Och då ska vi ha en annan ordning. Vi ska ha minus. Och så brukar man ta b gånger a, men vi sätter vinkelhastigheten före där. Så vi får omega gånger sinus omega t. Och då har vi den inducerade spänningen. Men om slingan består av flera varv, där antalet varv anges med stora n, så får vi den inducerade spänningen i slingan som minus n, det antalet varv, hur många varv som finns i den här slingan, gånger b gånger a gånger omega gånger sinus omega t. Och det här är då en matematisk beskrivning av den spänning som induceras i slingan när den roterar. Minustecknet där, det har egentligen ingen praktisk betydelse. När slingan roterar så kommer nämligen spänningen hela tiden att ändra riktning. Så ibland ser man att det där minustecknet inte finns med. Men tittar vi på det här rent matematiskt i ett diagram, så innebär det här att vi kan beskriva spänningen E när slingan roterar. Och då ser vi att sinus och omega t där. Sinus, det är en funktion som rör sig på det här sättet.
Det vill säga att spänningen kommer hela tiden byta riktning och dessutom variera i storlek på det här sättet. På grund av att det är en sinusfunktion. Där, när vi hittar den maximala spänningen där uppe, det får vi när sinus omega t är lika med 1. Och då har vi också den maximala spänningen som vi får som 1 gånger b gånger a gånger omega. Och den maximala spänningen där, det brukar man kalla e-topp eller e-max. E-topp är lika med den maximala spänningen. Där e-max eller e-topp då, ibland säger man också e-tak, är lika med 1 gånger b gånger a gånger omega. Det här gör att vi slutligen kan definiera växelspänningen i den här slingan när den roterar och beskriva det matematiskt genom att säga att växelspänningen i slingan är lika med den maximala spänningen e-topp som i sin tur är lika med det där multiplicerat med sinus gånger omega t där omega är vinkelhastigheten, det vill säga hur snabbt den här slingan roterar. Det här gör att man nu kan bestämma momentanspänningen, alltså spänningen vid vilken tidpunkt som helst, om man vet vinkelhastigheten, om man vet tiden och dessutom de här storheterna.